Är det vi nu? Säg mig, är det bara vi två? Jag hör röster från trappan, jag hör hur de hojtar hej då. Det är vi nu, äntligen är det vi två. Det är något jag vill säga dig, någonting som jag tänkte på. Tänkte jag skulle chansa och få till kärleksscen. Tänkte vi skulle dansa fast en timme är sliten och sen. Vet du vad? Jordens bröd, det är bara som det ska. Triumferar i vardagen, dansar till små timmars valser. Det är vi nu, nu är det här för oss två. Och vi håvar in dagarna, ser alla hårstrån bli grå. Skor som skaver, de maker av oss en nytt. Vi ska befria oss, leva i varje minut. Tänkte här att få finnas en som nåd bara det. Inget mer som man tänkte, det är mer som man vet. Och så är det. Vet du vad? Jo, minskat framtiden är nu i fatt. Var har vi gömt de saker vi glömt? Vet du vad? Allt blir bra. Jag tror vi har ett mycket bra. Och i sommarens natt dansar vi små timmersvalsen. Charlie är fin.
honom sitta bland unga. Inom dörren på Hemgjord stod. Jag har hört Gunnar Wägman sjunga ur sin gnällige gamla fiol. Jag kan minnas den reslige finnen och hans blick under buskiga bryn. Han drog sina fagraste minnen från sin ungdom i mattiga bil. Det var ensamma låtar från logen. Det var visor han själv hade smitt. Han var gammal som bygden och skogen. Och hans hår det var glesmatt och vitt. Kan du lyssna när tupparna gunga i far och stormarnas brus? Jag har hört Gunnar Wägman sjunga som har gjort när han fått sig ett brus. Thank you.